Så då, hjärtligt välkomna till William Chalmers föreläsningen som vi håller varje år för att fira invigningen av Chalmers. Det var då alltså den 5 november år 1829, så det är 189 år sedan. Om man vill fira William Chalmers födelse så kan man göra det på tisdag nästa vecka. Då var det 270 år sedan han föddes. Den här föreläsningen arrangeras sedan 1991 av högskolan tillsammans med studentkåren och Chalmerska ingenjörsföreningen, och de kommer upp på scenen här sen lite senare. Årets föreläsare då, det ska vara, det står i regelverket för den här föreläsningen, att det ska vara populärvetenskaplig föreläsning. Den ska ges av en framstående professor som belyser sitt ämnesområde med tillbakablickar och framtidsvisioner i ett globalt perspektiv. Årets föreläsare är Pernilla Wittung-Stavshede som är professor vid institutionen för biologi och bioteknik och chef för avdelningen kemisk biologi sedan 2015. Pernilla leder en grupp som fokuserar på metallproteiner och felväckning av protein, som vi ska få höra mer om här senare. Efter sin disputation i biofysikalisk kemi vid Chalmers 1996 var Pernilla forskare i USA under 12 års tid, bland annat vid universiteten Tulane i New Orleans och Rice i Houston, och var sedan professor vid Umeå universitet under 7 års tid innan hon kom tillbaka till Chalmers. Pernilla har fått väldigt mycket utmärkelser och priser och så det hinner vi inte ta nu. Men du är också ledamot i ett par akademier i Sverige, bland annat Kungliga Vetenskapsakademin och Kungliga Vetenskaps- och Vitterhetssamhället i Göteborg, där faktiskt också William Chalmers blev invald 1775. Så där har vi slutit cirkeln lite grann så. Dagens tema, ämne för den här föreläsningen är Därför blir hjärnan sjuk, och handlar om sambandet mellan hur proteiner beter sig och sjukdomar som Alzheimer och Parkinson. Hjärtligt välkommen, Pernilla. Tack, Anna. Tack så jättemycket, Anna, för den introduktionen. Och tack till Chalmers, eller rektorn är den som har valt ut att jag ska hålla den här föreläsningen idag. Det är en ära och jag ska försöka leva upp till förväntningarna. Jag har forskat i 25 år och haft lett en forskargrupp i 20 år. Och ändå så är jag nervös när jag går upp och ska hålla föreläsningar. Men det brukar gå över efter ett tag. Under åren så har jag lärt mig att det är jätteviktigt att gå ut och prata om den forskning vi forskare gör och försöka förklara på enkla sätt så allmänheten förstår. Så många gånger när jag bodde i USA och gick ut och åt med min mans arbetskamrater och jag fick frågan, ja vad gör du då? Ja, jag är professor i kemi, vilket jag var. Då kom alltid svaret, oj kemi, det var det värsta i skolan. Och sen var det ingen som pratade med mig mer. Så mitt mål för idag, det är att försöka ge er en glimt av min forskning, vad det handlar om. Och jag vill försöka förmedla att det är viktigt, spännande och det innehåller en hel del slump. Man kan inte planera upptäckter utan de kommer när man minst anar det. Så det gäller att man är öppen och mottaglig. Så det vi ska göra är att vi ska gå från det stora till det lilla. Från levande organismer, människor och djur och sånt som vi vet om, till deras beståndsdelar, cellerna som håller ihop de här levande organismerna. Vi har miljoners celler i en kropp. Och i de här cellerna så finns det proteiner. Och proteinerna, det är det som min forskning handlar om. Kanske 20% av kroppsvikten är proteiner. Olika proteiner. Och proteinerna är livets minimaskiner kan man säga. Eller kemiska verktyg. Det är de som utför allt arbete. Och det är det vi ska prata om, hur de funkar och hur de ibland funkar fel. Men först vill jag berätta lite om min bakgrund. Även om Anna nu har rapporterat det mesta här så kommer jag att visa det en gång till. För mycket av den forskningen som jag har gjort och gör
Det spelar roll var jag har varit och vilka människor jag har mött på vägen. Så om vi tittar på en karta så föddes jag i Umeå. Min pappa var doktorand på Umeå universitet när det var alldeles nytt där uppe. De fick jobba på jordgolv, har han berättat för mig. Sen flyttade vi till Göteborg när jag var 8 år. Och så bodde jag i Mölndal. Och sen så när jag gick på gymnasiet så gick vi på Gasken en kväll. Och då bestämde jag mig att jag ville läsa på Chalmers. Så då kom jag in till slut som reserv på kemiteknik. Och jag hade väldigt roligt. Sista året läste jag i London som utbytesstudent och det var då jag fick prova på att forska. Och det tyckte jag var roligt. Så jag kom tillbaka till Chalmers och blev doktorand. Så jag doktorerade då i fysikalisk kemi. Och sen, ja det var 1996, och sen for jag iväg till USA. Då fick jag pengar att forska 2 år på California Institute of Technology i Los Angeles, eller Pasadena, Caltech som man förkortar det. Så där var jag 2 år och sen ville jag inte åka hem igen, så då sökte jag jobb i USA. Och då fick jag min första professorstjänst på Tulane University i New Orleans i södern. Där var jag i 5 år. Och sen var jag rekryterad till Houston, Texas, Rice University, som var ett bättre universitet. Och vid det laget, efter 5 år där, så hade vi 2 små barn och en skulle börja skolan. Så då tänkte vi, kanske för första gången lite mer långsiktigt, att vi ville att barnen skulle växa upp i Sverige. Så då fick jag en professur på Umeå universitet. Min pappa var jätteglad att jag var tillbaka där han började, kan man säga. Och jag var där i 7 år, så det var 10 år sedan vi kom hem till Sverige. Och jag var där i 7 år och sen då var jag rekryterad hit till Chalmers. Och det som drog mig till Chalmers nu för 3 år sedan var att den här nya institutionen, biologi och bioteknik, som precis hade startat, skulle byggas upp. Så jag tyckte det är lite spännande att få vara med om att skapa något nytt och större här på Chalmers. Så man kan säga att nu är min cirkel sluten där också. Som jag sa, jag har en man och 2 barn som börjar bli ganska stora nu. Så det är lite min bakgrund. Och det vi ska prata om är då proteiner, hur de funkar och inte funkar. Så vad är proteiner? Ja, ni vet ju alla vad proteiner är, att det finns protein i mat. Det står på baksidan många gånger på all mat vi äter och köper, hur mycket protein. Så det är därifrån vi får protein till våra kroppar. Men de här proteinerna som vi äter, det spelar absolut ingen roll vilka proteiner vi äter. De bryts ner i magen till beståndsdelarna aminosyror. Vi har 20 olika aminosyror. Så det är de här aminosyrorna då som tas upp i kroppen och går ut i våra celler. Och där tillverkas nya proteiner. Och så har vi då tusentals olika proteiner i varje cell som utför olika funktioner. Kemiskt och mekaniskt arbete, håller ihop organ. Allting som man kan tänka sig behövs göra sin kropp för att vi ska leva görs av proteiner. Och vad som bestämmer då hur de här proteinerna ser ut som görs i varje cell, det är vårt genetiska material, DNA, eller generna som vi har i varje cell. De läses av, det är som en bok som man läser av och som sen görs om till en RNA-kedja som är en intermediär kan man säga, men det läses av till en proteinkedja. Och det brukar jag illustrera med mina ormar här. Vi tar en stor. Så då läser man av den här DNA-kedjan och då blir det en lång kedja med aminosyror. Med en viss ordning på aminosyrorna som beror på vad det stod i DNA. Så då får man en proteinkedja och för att den ska fungera så måste den väcka ihop sig till som en boll. Och då kan det här proteinet vara funktionellt och göra sin uppgift i kroppen. Och skulle det då väcka sig fel, vilket kan hända ibland, då kan det leda till att proteinet bryts ner eller att det blir sjukdomar. Så proteiner består alltså av långa aminosyrekedjor som spontant väcker ihop sig till bollar för att fungera. Och det är det min forskning handlar om, hur de här proteinkedjorna ändrar form och hur det kan bli bra eller dåligt. Och det kan bli fel i proteinväckning på grund av att det är mutationer i DNA. Säg att vi har ett genetiskt fel.
då kan det bli så att det blir fel aminosyra på en viss plats i den här kedjan. Och då kanske inte proteinet kan väcka ihop sig. Men det kan också vara yttre påverkan. Bara helt vanligt åldrande kan påverka proteinernas väckning. Eller stress, eller kemikalier, någonting som kommer utifrån. Så den här proteinväckningen då, när du går från den här kedjan som är uppväckad till att du väcker ihop dig, det är en spontan process. Det sker i oss alla nu medan vi sitter här. För vi gör nya proteiner hela tiden i kroppen som väcker sig och sen fungerar. Så när man går från den här uppväckade kedjan, jag brukar likna den vid en kokt spaghetti. Jag tänkte ta med mig kokt spaghetti, men jag gjorde inte det för jag tänkte alla vet hur det ser ut och hur klibbigt det är. Sladdrig liten kedja. Det är alltså den uppväckade proteinet när det har gjorts i cellen. Man har satt i aminosyrorna på rad. Och sen så av egen drivkraft väcker ihop sig till den här funktionella formen. Som vi kallar väckad form eller aktivt protein. Och det kan man mer likna vid garnystan. Ja, ungefär så här. Jag tog inte med ett garnystan heller. Jag tänkte att det vet ni också hur det ser ut. Men all information för hur proteinkedjorna ska väcka ihop sig finns inbyggt i kedjorna. Och frågan är, hur går det här till? Hur kan en kokt spaghetti veta vilken form den ska bli? För om vi har en spaghetti här med en viss ordning på aminosyrorna så får den en viss form. Och så tar vi en annan här som har en annan ordning på aminosyrorna. Då får det en annan form och har en annan funktion. Så frågan är hur det här styrs. Och det är så att skulle de här kedjorna testa alla kombinationer av tillstånd ihopkrullade så här. Och bara slumpen, om de skulle slumpart att testa, då skulle det ta för evigt. För det finns så många olika former att testa. Så det kan inte vara principen för hur proteiner väcker sig. Det måste vara något som styr. Och det är det som vi vill... nu var det mycket bättre. Ekade för er också? Nej, det gjorde det för mig. Okej. Sidospår. Så det måste vara något som styr. Så genom att titta på olika proteiner, modeller, så enkla proteiner i labbet, så kan man och studera hur de väcker sig. Så kan man förstå mer om hur proteiner väcker sig och kanske förstå vad det är som styr. Och då kan man följa hastighet och mekanismer, energinivåer, olika temporära strukturer på vägen. Och det försöker forskarna göra. Och det viktiga med det här är att om vi kan förstå hur proteiner väcker sig, då kan vi ju designa vilka proteiner vi vill med vilka egenskaper och funktioner som helst. Och det kan vara jätteanvändbart i framtiden. Till exempel inom biokatalys eller biobränsle där man vill använda mer grönare metoder att göra reaktioner. Och även för läkemedelsindustrin kan det vara bra. Om man förstår väckningen kan vi designa bättre proteinbaserade läkemedel. För vi kan göra dem mer stabila till exempel. Ja, som jag sa så väcker sig proteiner i oss hela tiden och för det mesta fungerar det här utmärkt. Men ibland går det fel. Och om proteiner väcker sig fel kan det leda till sjukdomar. Och det kan som jag sa vara fel i DNA eller yttre påverkan. Och det kan leda till antingen att vi förlorar proteinets funktion. Så om det här proteinet inte kan väcka sig längre, ja, då finns det inte längre. Då har vi inte den funktionen i cellen. Och det här är ofta... vad som händer när man får cancer. Det finns ett tumörsuppressorprotein som heter P53. Och det är väldigt vanligt att man har mutationer i det som gör att proteinet inte kan väcka sig. Och då kan det inte fungera. Och då kan inte det här proteinet hålla tillbaka cancertillväxt. Så då får man cancer. Men det finns också felväckning som leder till sjukdomar. Eller felväckningssjukdomar. Eller amyloida sjukdomar som vi kallar dem. Där proteiner väcker sig fel och sen börjar klumpa ihop sig med varann. Så det blir långa, långa fibrer. Och det här är farligt. Så här har vi, vad kan man kalla det, gain of function. Här har vi alltså proteiner som väcker sig fel och det leder till nya farliga egenskaper. Och det här, de här felväckningssjukdomarna, det är basen för, och fel, eller felväckningen ska jag säga, och bildandet av de här långa, långa fibrerna. Det är grunden för Alzheimers, Huntington, Parkinson, ALS, typ 2-diabetes, prionsjukdomar, galna ko-sjukan,
Men idag vet vi ungefär 50 sjukdomar som har att göra med att proteiner veckar sig fel och kladdar ihop sig med varann till långa fibrer. Så på något sätt så är det här att de kokta spagettierna är en och en och så börjar de kladda ihop sig med varann. Och så blir de långa fina fibrer som inte alls är bra att ha i hjärnan. Och det som är intressant är att i alla de här sjukdomarna så är det ett visst protein. I Alzheimer är det här proteinet, i Parkinson är det här. Och typ 2-diabetes är det här som börjar väcka sig fel och kladda ihop sig med sina kompisar. Men de här långa fibrerna, de ser precis likadana ut. Som på den här fina bilden där, de är väldigt ordnade fram och tillbaka med hur de här kedjorna går. Och blir jättelånga. Så det finns något generiskt i de här sjukdomarna, även om de startar med olika proteiner. Så vi ska prata mer om Parkinson om en liten stund. Så därför vill jag tala om att proteinet som har att göra med Parkinsons sjukdom heter alfasynuklein. Så heter det av någon anledning. Och det är det proteinet som då börjar kladda ihop sig och bildar amyloida fibrer i hjärnan när man får Parkinsons. Och det här leder till att hjärnceller dör. Och det är inte bra. Det är jätteviktigt att studera det här. För det första vet vi väldigt lite om hur det här funkar i dagsläget och vad som är giftigt i de här hopklumpningsprocesserna. Och det är väldigt många människor som har de här sjukdomarna. Och dilemmat är att antalet sjuka i de här typerna av sjukdomar ökar. För den största riskfaktorn är ålder. Så ju äldre mänskligheten blir, vilket vi blir, och vi vill bli äldre, ju fler folk kommer att få de här sjukdomarna. Och det är inte bara hemskt för människorna som får sjukdomarna. Det kommer också kosta samhället en väldig mängd pengar att ta hand om alla patienter. För idag finns det inga botemedel. Det finns medel som kan stoppa symptomen lite grann. Men det finns inga botemedel. Och ett första steg är att förstå hur proteiner väcker sig rätt. Det måste vi förstå innan vi kan förstå hur de väcker sig fel. Så därför så måste vi förstå grunderna i de här proteinerna bete sig. Hur går det då till när proteiner väcker sig rätt? Ja, vad är det som styr? Det var ju den här frågan som vi hade. Och under de senaste 10-20 åren, ungefär sedan jag for till USA och började forska på det här, så har det gjorts många proteinväckningsstudier i utspädd vattenlösning i provrör som man gör i labbet. Så jag tog med mig ett stort provrör här. Så i princip så stoppar man i protein i provröret och så gör vi experiment. Och jag kommer tillbaka till hur vi gör experiment senare. Men då har vi lärt oss väldigt mycket om mekanismer, fartgränser för enkla små proteiner som var lätta att hantera i labbet. Och jag har världsrekord faktiskt i snabbaste protein. Mitt protein som jag väckade sig på 1 mikrosekund. Det är 10^-6 sekunder. Det är jättefort. Och det håller fortfarande. Jag tror inte det går att väcka sig fortare så att jag tror jag kan sitta på det världsrekordet. Men om vi tänker på de proteinerna som vi har i kroppen så är de ofta lite mer komplicerade faktiskt än bara en sån här kedja. Man måste också ta hänsyn till proteiner som har mer än en kedja. Till exempel 2 kedjor. Det kallas en dimer. Då har man 2 kedjor så sitter de ihop och då är det här det aktiva proteinet som har en funktion. Och då måste man ställa frågan, eller jag ställer frågan, väcker de här sig först var och en för sig? Oj, så. Och sen hittar de varann och blir en dimer. Eller kan det vara så att de är uppväckade och hittar varann först och det här triggar väckningen? Vad kommer först här? Det var det ingen som hade tittat på. Och många, många proteiner i våra kroppar binder metalljoner. Nästan hälften av alla proteiner som vi har i kroppen binder en liten metalljon. Jag har en liten metalljon här. För att få mer funktion. För metaller är väldigt reaktiva. Så därför kan de göra flera kemiska reaktioner i kroppen. Så över 40% av alla proteiner binder en metall för att göra den funktion som de har. Och då måste man börja fundera på, om vi har ett metallprotein, binder metallen efter proteinet har väckat ihop sig? Eller kan det vara så att metallen binder före och det triggar väckningen och påverkar väckningen? Då måste vi studera de här processerna. Så de här 2 lite mer komplicerade typerna av proteiner som i princip täcker in nästan alla proteiner som vi har i kroppen, det blev mitt forskningsfokus när jag startade en egen forskargrupp. Så det har vi tittat på väldigt många exempel av.
Jag vill säga lite mer om metaller. Och det är därför jag har med mig konstiga saker här. För att de viktigaste metallerna i kroppen som vi behöver ha, eller spårämnena, det är järn, koppar och zink. I en vanlig människa, kanske inte just mig, men normala människor, man har ungefär 5 gram järn i kroppen. Och kanske knappt 1 gram koppar. Så det är pyttelite om man jämför med att man väger 60 kilo kanske. Så är det ju väldigt bråkdel av vikten. Så man kan tycka att det spelar ingen roll. Men den här lilla små mängderna, de behövs. De här metalljonerna måste sitta i precis rätt protein. Och många av våra viktigaste funktioner som har att göra med andningen och att syre omvandlas till energi, där krävs det metallproteiner för att det ska funka. Men när vanliga människor, när man tänker på metaller så tänker man ofta på något sånt här. Det här är någon sorts järnspade som jag hittade hemma. Det är järn. Och det var väldigt svårt att hitta något i koppar, men däremot insåg jag att i de här sladdarna så finns det alltid koppartrådar, va? Det vet ni. Och de som har pillat sönder en sån här, nu fick inte jag göra det för min man. Men så finns det koppar här i. Det är en guldig metalltråd. Det är så vi tänker på metaller. Men när man har metaller i kroppen så är det metallatomerna som har blivit joner, de har blivit elektriskt laddade. Och så är de i lösning. Och då ser järn ut så här. Det här är inte riktigt järn, men nästan. Det ser ut precis så här. Det är rött. Järnjoner i vattenlösning är rött. Kopparjoner i vattenlösning är blått. Så det ser precis ut så här. Och det är de jonerna, eller den formen av metallerna, som vi tar upp och använder i våra kroppar. Så jag ska ge bara ett exempel som alla känner till. Ett protein som behöver metaller och som samtidigt består av mer än en kedja. Så det är båda de här komplexiteterna som jag pratar om. Och det är om ni tänker på blod. Blod är rött, eller hur? Då kan man gissa att det är den här metallen. Järn. Det finns ett protein i blod som heter hemoglobin. Och hemoglobin har 4 proteinkedjor. Då tar vi alla här. Det är alltså en tetramer. Det är 4 såna här som sitter ihop. Och i varje proteinkedja måste det sitta en järnatom för att det ska funka. Så här har du både metaller och mer än en kedja. Och hemoglobin är ett ganska viktigt protein att förstå hur det funkar. Och det är nämligen så att vi behöver järnet i hemoglobin. För att det är järnet som koordinerar syret. Så hemoglobins funktion är att transportera syre i kroppen. Från lungorna ut i kroppen. Och det kan det bara göra om man har en järngrupp som kan binda syret. Så våra studier på många strategiska proteinsystem har visat att protein-proteinbindningar kan ske före väckningen av proteinet när det gäller proteiner med mer än en kedja. Och vi har också funnit att metaller kan binda före väckningen. Metallen kan binda redan till den kokta spagettin kan man säga. Och kan påskynda väckningen. Så vill man då förstå den här typen av hur proteiner väckas i kroppen, då måste man ta hänsyn till de här processerna. Men nu är det så att om man tittar på proteinväckning och vill förstå hur proteiner väcker sig i levande organismer, i celler. Vilket är väldigt viktigt när man tänker på de här sjukdomarna som sker i kroppen, i cellerna. Då måste man tänka på en sak till som komplicerar det hela. Och det är att cellen är full av många olika proteiner och andra biomolekyler, membraner och lipider och cellkärna och alla möjliga saker. Så det är väldigt trångt. Så i princip så är det inte så här i en cell som vi har i våra provrör när vi gör experiment. Utan det är väldigt, väldigt trångt här. Det är jättemånga proteiner. Så. Och då är frågan, väckas det här proteinet i mitten här på samma sätt i den här miljön som om det var ensamt här i? Det hade man inte ens funderat på tidigare. Så det är inte den där provröret med bara ett protein. Så när vi börjar titta på hur proteiner, både hur de ser ut, formen och hur de snabbt de väcker sig i den här mer trånga miljön, då insåg vi att det spelar en väldigt stor roll. Och till och med kan den här formen på proteinet, som ska vara den aktiva formen som simmar runt, den kan ändra sig lite grann i en cellliknande miljö. Så frågan är, vad är egentligen rätt form, eller det vi kallar aktivt? Så ska man förstå det här så måste man ta hänsyn till det här. På ett smart sätt då.
För det är väldigt svårt att stoppa in något i en cell och bara titta vad som händer. Utan man får göra smarta experiment där man kanske som här tillsätter många proteiner men i ett provrör för att se vad som händer. Så det vi gör idag, eller den typen av frågor vi ställer idag, det är att vi försöker förstå hur saker och ting funkar i celler. Mer än att bara förstå hur en molekyl funkar. Och när det gäller metaller så försöker vi ta reda på hur de här små metallerna transporteras till rätt protein. Om metallen påverkar väckningen av ett protein, då kan man ställa frågan innan det, ja, men hur kommer metallen till proteinet? Vi får i oss metaller från maten. Mycket mat innehåller järn och koppar. Det kan också stå på baksidan av mat ibland. Och då kommer det in i magen, sugs upp, kommer ut i blodet och går in i cellerna. Och då är frågan, vad händer sen? För fria metaller är nämligen giftiga. Det vill vi inte ha i våra kroppar. Det kan skada cellerna. Så vi har normalt inga fria metaller i kroppen. Utan istället så finns det transportproteiner. Specialdesignade proteiner som flyttar runt metallerna i cellen. Till exempel om koppar kommer in i cellen så binder det till ett protein som flyttar runt det till ett annat protein. Nej, så blir det. Till ett annat protein och sen hittar man det proteinet som behöver det för sin funktion och då får det metall. Och då försöker vi titta på hur funkar sådana här transportsystem. Hur kan man binda metallen och sen leverera den utan att tappa den men ändå kunna lämna den ifrån sig. Samtidigt i den här sörjan i en cell när det är så trångt så är det ganska lätt att tänka sig att det finns många möjligheter till att slå i andra proteiner eller felaktiga proteiner. Så att det kan bli någon sorts reaktion som startar sjukdomar. Proteiner ska ju binda med varann och göra saker och göra sin funktion. Och det kan ibland vara att man pratar med andra proteiner. Men om man pratar med fel protein, då kanske man kan börja kladda ihop sig. Så det försöker vi också titta på. Så vad vi gör idag är egentligen att gå mera ifrån att bara titta på grundläggande principer. Till att titta mer direkt på vad som händer vid sjukdom. Så då tittar vi främst på hur... Vi tittar på hur koppar, den här jonen, transporteras i våra celler. Det flyttas runt mellan olika proteiner. Hur funkar det? Och sen visar det sig att de här proteinerna verkar ha mer funktioner som man inte visste om tidigare. Transportproteinerna är inte bara transportproteiner. De gör något mer också. Och ett litet protein som vi har tittat på som transporterar koppar, det verkar spela stor roll i cancer. Det visar sig att det här proteinet, om man har det proteinet i cancerceller så kan de röra sig. Jag har en film här, ska se om det rör sig där. Ser ni där? Det där är bröstcancerceller som rör sig. Det är ett mikroskop som vi tittar igenom och har filmat. Och tar vi bort vårt lilla protein, kopparproteinet, då kan inte de här cellerna röra sig särskilt mycket. Så vi tror att det här proteinet kan vara både en biomarkör som talar om att den cancer, om det finns mycket av det här proteinet så kommer den att kunna sprida sig lätt. Men här finns också troligtvis nya mekanismer som vi inte vet om än för hur cancerceller sprider sig. Man vet att cancerceller har mycket koppar i sig, det vet man. Men man vet inte var kopparn, vilka proteiner som är inblandade. Men som jag sa så finns det ju ingen fri koppar. Så därför måste du vara bundet till några proteiner och frågan är hur det funkar. Där kanske man kan hitta nya vägar att stoppa cancer. Vi tittar även på felväckning och aggregering av olika proteiner och hur detta leder till neurodegenerativa sjukdomar, särskilt då Parkinsons. Men att istället för att titta på korrekt väckning så tittar vi på felväckning mer direkt nu. Och det är här, därav titeln på seminariet. Därför blir hjärnan sjuk, så vi kommer tillbaka till det här. Alldeles strax, men innan det så vill jag förklara lite hur vi forskar. Det är inte så att en forskare sitter i ett rum och tänker ut något smart. Utan vad vi gör är att vi gör experiment i labbet. Och för att studera proteiner så behöver vi ha proteiner. Och hur får vi tag i våra proteiner? Jo, vi måste göra dem. Och då är det så att vi använder bakterier till detta. Vi kan stoppa in en bit DNA. I bakterier. Och sen odlar vi bakterierna. De får växa i en flaska så blir det en brun sörja. Och då när bakterierna växer, då gör de proteiner i sina
bakterieceller. Och eftersom vi har stoppat in ett DNA så gör de protein av det DNA också. Så då kan vi sen slå sönder de här cellerna och rena fram just det proteinet vi ville ha, som vi hade stoppat in DNA för. Och på det här sättet då kan vi i princip göra vilka proteiner vi vill. Och vi kan ändra på dem. Om vi vill göra en strategisk mutation till exempel och ändra en aminosyra. Vi tar det här proteinet och så vill vi inte ha den röda här. Vi vill att den ska vara blå istället. Då kan vi gå tillbaka till DNA och ändra DNA-koden så att proteinet kommer ut med en blå här. Och sen så tar vi de här proteinerna och gör experiment i provrör i labbet. Och sen är det ju så att proteiner är ju då inte så här stora, utan de är ju väldigt, väldigt små. Så man kan inte se dem, och särskilt när de är en vattenlösning så är det jättesvårt att se ett protein. Så vi måste ha indirekta metoder att se vad som händer i vårat provrör. Och då använder vi något som kallas spektroskopi. Vilket betyder att man lyser med ljus. Oj, den var på. Man lyser med ljus på provet här. Och så tittar man hur mycket ljus som kommer ut på andra sidan här. Och det kan säga någonting om proteinet här inne. Så kan man leka med det här ljuset lite i olika apparater. Man kan polarisera det och vinkla det åt olika håll eller snurra på det. Och då får man ut olika egenskaper om det man har i provet. Då kan man se om det är veckat eller uppveckat. Eller man kan också göra det här tidsupplöst så man kan följa det, vad som händer genom tiden. Vi använder också en hel del biokemimetoder. Kalorimetri mäter värmeutvecklingen. Och mikroskopi, det är som ett stort förstoringsglas där vi kan titta, inte på enskilda proteiner, de är för små att se med mikroskopi. Men däremot de här långa fibrerna som bildas när proteinerna kladdar ihop sig i de här sjukdomarna. De kan man se jättefint som långa strängar under mikroskopet. Och även om vi vill titta på celler, här är en annan cell, jag visade ju celler som rörde sig alldeles nyss. Då använder vi mikroskopi. Och det gör vi mer och mer idag, ska jag säga, att vi går till närmare biologin och celler för att kunna förstå saker bättre än att bara titta på ett protein i taget. Men om man nu går tillbaka till proteinerna och vi ska titta på proteinväckning, då är det ju så att de här proteinerna som vi har gjort i bakterierna, de har ju väckat sig där inne i bakterien när de gjordes, de spontant väckades de just. Det vi har renat fram, det är ju väckade proteiner. Så vi måste alltså börja med att väcka upp dem för att sen kunna titta hur de väcker sig tillbaka. Och det kan man göra till exempel med värme. Om vi hettar upp det här, jag tänkte ta med mig en liten tändare här, men det gjorde jag inte för att jag tänkte att plasten kanske smälter. Men om man värmer på sitt provrör, då kommer proteinet att väcka upp sig. Det är precis det här som händer när man kokar ägg. Ägg är väldigt rikt i proteiner, vet ni. Och ett okokt ägg är löst, flytande. Men när man kokar ägget, då blir det hårt. Även när man kyler ner igen. Och det är för att när man kokar ägget, då värmer man upp proteinerna. De väcker upp sig i äggvitan och äggulan. Och sen när det gäller ägg så trasslar de ihop sig med varann. Så sen när man kyler ner ägget, då kan de inte komma loss. Och det är därför ägget fortfarande är hårt när man kyler ner det. För det är trassel av uppväckade proteiner där inne. Så vill vi inte ha det i våra experiment. Att ha trassel här, för då är det väldigt svårt att mäta någonting och det kommer inte att väcka sig. Så därför använder vi inte värme särskilt ofta, för det gör ofta att saker och ting klumpar ihop sig. Utan man kan istället använda olika kemikalier där man kan mäta koncentrationen och veta exakt vad man gör. Och då kan man tillsätta kemikalier så väcker proteinet upp sig, ta bort kemikalien och då spontant väcker proteinet ihop sig igen. Och man kan följa det. Så i princip så är det många metoder och det är som att lägga ett pussel. Varje mätmetod ger en pusselbit. Och så försöker vi se vad det är för pussel vi har när vi tittar på helheten. Så nu ska jag prata mer om hjärnan då och Parkinsons, de sista minuterna här. Och varför jag pratar om Parkinsons, det är för att det är det proteinet vi gör experiment på i labbet. Men jag hoppas att det vi ser och upptäcker kan vara generellt för alla eller många demenssjukdomar. Eller att man kan i alla fall överföra vissa saker till sig Alzheimers och andra demenssjukdomar. Så Alzheimers är den vanligaste demenssjukdomen i världen. Parkinsons är nummer två. Mer än 10 miljoner människor har Parkinsons sjukdom.
Och det här är säkert en gammal siffra. Så det är säkert fler. Och som jag sa så ökar det. Och väldigt många människor är berörda. För vi alla känner säkert någon eller har en släkting som har någon form av demenssjukdom. Faktiskt är det så, som jag läste någonstans, att var tredje sekund diagnostiseras en person i världen med en demenssjukdom. Det är ganska mycket. Och det finns som sagt var inga botemedel. Så det vi försöker göra här är att vi försöker titta på det här proteinet som då leder till Parkinsons. Det heter alfasynuklein som jag nämnde förut. Hur går det från att vara de här enskilda kedjorna som gör sin grej i cellen till att plötsligt börja kladda ihop sig med varann och bilda de här långa, långa fibrerna och döda hjärncellerna. Alltså hur funkar den här hopklumpningsmekanismen här? Troligtvis är det många steg på vägen, små klumpar som blir större och större och större tills de blir de här långa fibrerna. Och det kanske finns sidospårsklumpar som aldrig blir en fiber. Så det är många reaktioner som sker samtidigt. Det är troligtvis väldigt heterogent, de här reaktionerna. Så vad vi vill göra är försöka ta reda på hur det börjar, vilka former som existerar på vägen och vilka av de här som är farliga. Eftersom något här ger sjukdom. Och det vi vill göra är egentligen att stoppa, vända tillbaka eller ändra så att det inte är farligt. Och en nyckelfråga här är för oss är hur påverkar eller styr andra proteiner den här hopklumpningsreaktionen eller aggregeringen. Som jag sa så var det ju väldigt trångt i de här cellerna. Så det är väldigt lätt att det här alfasynukleinproteinet slår i andra proteiner och att de kan påverka vad som händer. Och det kanske är det som styr när vi får de här sjukdomarna, när proteinerna börjar klumpa ihop sig. Så det jag ska göra nu är att ge er tre små exempel på oväntade samspel mellan proteiner som har att göra med Parkinsons-proteinet eller Parkinsons. Så ni förstår ungefär vilken typ av upptäckter man kan göra. Och vi börjar med våra magbakterier. Det finns idéer om att Parkinsons börjar i magen på något sätt, men man vet inte hur. Men det är ju så att i magen och tarmen så har vi ungefär 2 kilo bakterier. Det är alltså fler bakterieceller än vi har celler i vår egen kropp. Så det beror på hur man räknar. Egentligen är människa mer bakterie än en människa om man räknar celler. Det låter inte så bra. Men de spelar en väldigt stor roll. Bakterierna i magen behövs och de gör mycket bra. Vi lever i någon sorts symbios med bakterierna. Så det vi ville titta på var om bakterieproteiner kunde påverka alfasynukleins aggregering. Så vi gjorde 2 olika bakterieproteiner och tittade om de kunde påverka aggregeringen av alfasynuklein. Och då fann vi att ett av dem kunde stoppa reaktionen helt. Då går man ner till den blåa linjen. Ingenting händer. Och ett annat kunde påskynda. Då ser vi den röda kurvan där. Den här mätmetoden visar att någonting går fortare. Så från det här så visar det att ja, bakterieproteiner kan prata med ett mänskligt protein. Men det verkar som de kan göra olika saker och både stoppa eller påskynda. Så vad betyder det? Så då samarbetade vi med en grupp i USA som har möss som är en Parkinsons modell. De här mössen får Parkinsons sjukdom. Och då kunde vi titta på de här mössen med och utan bakterier i magen. Och då visade det sig att mössen som där man hade tagit bort bakterierna i magen, kallas germ-free mice, de var skyddade mot Parkinsons. Om en box här. Vänta. Förlåt, det var bara jag som såg här, inte ni. Chalmers box ville öppna sig. Så utan bakterier i magen så fick de inte Parkinsons. Och sen så är det tredje gruppen möss här. Det var möss utan bakterier i magen där de tillsatte bakterier från Parkinsons sjuka patienter till de här mössen. Och då fick de jättemycket Parkinsons. Så det här visar att bakterierna i magen spelar roll. Absolut. Och sen om de startar i alla fall, det vet vi inte. Men man kan tänka sig att proteiner från de här bakterierna kan på något sätt komma ut och komma in i kroppen och kan starta Parkinsons. Kanske även andra demenssjukdomar. Och det vi försöker göra nu är att försöka förstå
vilka bakterier? Det finns oändligt många. Jag sa ju hur många celler det finns, bakterieceller vi har. Det är massa olika sorter. Så det är inte så lätt att leta upp vilken sort som är den farliga här. Det finns säkert många bakterier som är bra också. Men kan vi hitta sådana som är farliga? Och vilka proteiner i de här bakterierna är det som gör det här? Sen har vi också tittat på länkar mellan olika trasselsjukdomar, som jag kallar det här, eller felväckningssjukdomar. Det är nämligen så att om man har typ 2-diabetes, det är ju inte en demenssjukdom. Typ 2-diabetes har att göra med hur man reglerar socker, och det har med bukspottkörteln att göra. Men det är en felväckningssjukdom. Det är ett protein som klumpar ihop sig till långa amyloida fibrer. Och det är orsaken eller del av typ 2-diabetes eller åldersdiabetes, som det också kallas. Typ 2-diabetes patienter har större risk att få Parkinsons sjukdom än andra människor. Så är det, det har man sett när man tittar på människor och patienter. Men vi vet inte varför. Så då börjar vi fundera om man kunde förstå vad som kunde vara det som startar det här. Och då är det så att när man får diabetes, då finns det ett protein som heter IDE. Vi kallar det bara så kort. IDE, det reglerar blodsocker. Funkar inte det här proteinet, ja, då får man diabetes. Eller i alla fall möss där man tar bort det här proteinet, de får diabetes. Och samtidigt när man får diabetes, då får man då amyloida fibrer, hopklumpade proteiner av ett protein som heter amyloid. Och det som gjorde att vi började tänka på det här var att det var någon som hade visat att i bukspottkörteln så finns det mycket synuklin. Vårt Parkinsons protein finns i bukspottkörteln. Och då kan ju det interagera med de här proteinerna. Det vet vi ju inte. Så därför bestämde vi oss för att titta på det i provrör då. Och då visade det sig att det här proteinet IDE stoppar alfasynuklin från att aggregera. Då blir den röda linjen alldeles platt där. Och samtidigt så fann vi att de här amyloida fibrerna av typ 2-diabetesproteinet, de kunde påskynda att alfasynuklin aggregerar. Så då har vi två sätt här där vi kan se interaktioner mellan olika proteiner som kan göra att har du diabetes, då får du lättare Parkinsons. Sen är det en bra fråga om de här träffar varann i bukspottkörteln eller, och sen går det upp till hjärnan, eller om det här amyloinet som då klumpar ihop sig i bukspottkörteln, det finns också i hjärnan. Så många av de här proteinerna som är lokalt någonstans i kroppen, de finns ofta på andra ställen också. Så vi tror att det här kan vara i alla fall del av förklaringen till varför då diabetespatienter lättare får Parkinsons. Det sista exemplet här, det handlar om fisk och mat. Är fiskprotein räddningen? Ja, vi kan ju verkligen hoppas det, men jag är inte säker på om det är sant än, för vi... Då måste man göra mycket mer innan vi kan säga att det är en räddning. Men det är ju så här att man brukar säga att fisk är nyttigt. Och man blir smart av fisk. Och det finns en del studier som visar på att det finns någon sanning i det där. Men varför? Vad är det i fisk som är så bra då? Ja, vi pratar mycket om omega-3, omega-6, fettsyror. Och de är säkert jättebra, de finns i fisk. Men det finns... protein i fisk också. Det finns mycket protein i fisk. Det finns särskilt ett protein som heter parvalbumin. Och det här proteinet är lite speciellt. Det är en allergen. Så när man äter fisk så kommer det här proteinet ut i blodet intakt. Det alltså följer inte det jag sa, att det bryts ner till aminosyror i magen. Utan det håller ihop sig och kommer ut i blodet. Och det är därför om man är allergisk mot fisk, då reagerar immunförsvaret på det här proteinet i blodet. Så då kan vi alltså redan nu veta att det här proteinet finns i blodet efter man äter fisk. Då kan det träffa på vårt mänskliga alfasynuklin som har att göra med Parkinsons. Så då bestämde vi oss för att testa om de här proteinerna kan prata med varandra. Och då visade det sig att det här parvalbumin, fiskproteinet, för det första så kunde det bilda amyloider själv och klumpa ihop sig med sig själv och bilda långa fibrer. Men sen de här långa fibrerna som de hade bildat, de kunde stoppa synuklin från att aggregera eller bilda sina amyloida fibrer. Och det här, för det första är det jättespännande. Det verkar som att fiskproteinet kan stoppa Parkinsons, i alla fall i ett provrör.
Och man kan tro att det kan ske i blodet. Men det som är intressant också är att det här fiskproteinet, det gör sina egna amyloida fibrer. Och det är troligtvis därför det överlever magen och inte bryts ner. För de här långa fibrerna är väldigt stabila. Så det kanske är sättet som när man äter fisk så bildas det amyloida fibrer i magen av fiskproteinet. Det kan komma ut i blodet. Då kan det möta ett mänskligt protein. Så frågan var, hur funkar det? Hur blockerar det här? Då tittar vi lite närmare på mekanismen, hur det fungerar. Nu är det jättesvårt att se här, men de här lite dassigt gråa, jag kan ju faktiskt peka här. Ni ser att det är något svagt här. Det är här en mikroskopibild av amyloida fibrer av det här fiskproteinet. Och de här svarta prickarna här, det är guldpartiklar, men de är kopplade till en antikropp som binder till synuklin. Så det här visar att synuklinet binder på ytan av de här amyloida fibrerna. Det är ungefär som en sån här flugtejp, om ni kanske har sett i ladugårdar. Där man har liksom en tejp och drar till sig bara flugorna. Synuklinet bara dras till de här parvalbuminfibrerna. Så det här är en ny mekanism. Det kan ju vara intressant i sig, men det viktiga är kanske om man kan använda det här till något bra för de här sjukdomarna. Kanske är det så att det här sker när vi äter fisk. Kanske är det här en del av varför fisk är nyttigt och verkar ge positiva effekter. Eller så kanske inte det här sker så mycket när vi äter fisk, men vi kan nyttja den här metoden för att försöka förebygga Parkinsons och andra demenssjukdomar. Kanske kan man äta piller av det här proteinet till exempel. Det finns mycket här som vi ska titta på som vi inte vet svaret på idag. En viktig fråga är att titta om det här funkar också på Alzheimers-proteinet. Det är den mest vanliga demenssjukdomen. Så det håller vi på att göra nu. Och svaret är nog kanske. Det verkar påverka lite grann, men inte dramatiskt. Och då är frågan, vad betyder det om det skulle vara i ett levande organism? Så med det så vill jag avrunda. Jag ser att tiden går. Det gick mycket snabbare hemma, kan jag säga. Så för att avrunda så vill jag, innan jag avrundar, bara säga en sak som jag har tänkt på. Jag tycker det känns helt rätt att vara tillbaka på Chalmers. Chalmers är en unik plats där biologisk forskning kan möta nya coola tekniker. Jag har redan startat samarbeten och börjat testa en hel del nya metoder som jag aldrig skulle ha gjort om jag var kvar i Umeå till exempel. Så jag tror att det är helt rätt strategi att satsa på biologisk forskning på Chalmers, där vi också har tillgång till alla dessa nyskapande tekniker. Vad ska ni då komma ihåg av det jag sa? Ja, jag tänkte för att göra det enkelt så summerar jag här lite kort. Proteiner behövs i levande organismer. Om de fungerar fel, då kan det leda till sjukdomar. Vi har de här felväckningssjukdomarna. De ökar i världen. Faktiskt är det så att idag är det större risk att dö av en demenssjukdom än av cancer. Och det är lite läskigt. Det behövs mer grundforskning så vi förstår hur den här felväckningen startar, vilka biologiska konsekvenser den får och vad som påverkar och styr. Så vi vet var ska vi gå in och stoppa eller påverka. Det är en sak att förstå hur det funkar och veta var man ska stoppa något. Sen nästa fråga blir ju, hur gör man någonting, ett läkemedel som faktiskt går in och gör det man vill det ska göra. Så det är mycket kvar här. Och det gäller att ta hänsyn till komplexiteten i cellerna, det vill säga närvaro av andra proteiner och reaktioner. Så man tar hänsyn till att det är trångt i cellerna och att de kanske måste binda varandra hit och dit. Men vi måste göra det här på ett kontrollerat sätt. Så vi kanske måste göra det i ett provrör så här, men ändå under cellliknande förhållanden. Och som jag sa i början, forskning är viktigt, spännande och en hel del slump i vad man kommer fram till. Och inget skulle ha skett om man inte har studenter som jobbar i labbet. Så jag vill visa och tacka. Det är inte så lätt att göra, de är inte här, de flesta av de här. Men i början av min karriär så gjorde jag experiment i labbet och det var det som var det roliga att göra. Men ju äldre jag blir så kan jag inte göra någonting i labbet längre, för jag kan inte starta en dator, för det finns ett password till alla instrument. Det gör ingenting, jag är inte i labbet så ofta, men det viktiga är att de här studenterna som jobbar i ens labb, de som doktorerar eller postdoktorer eller är grundkursstudenter som gör mastersarbeten eller examensarbeten, det är de som gör forskningen.
Och sen jobbar vi tillsammans med att förstå det här. Och det kanske är många av mina idéer från början. Men alla spelar roll för vad det blir i slutändan. Så det här är mina studenter jag hade under mina år i USA. Tror jag fick med alla. Och det här är mina studenter jag har haft i min grupp i Sverige än så länge. Och av de här, som är, jag vet inte hur många det här är, men 15 stycken av de här har doktorerat. Och det tror jag är ett av det bästa med det här jobbet. Det är att se unga människor gå från att vara en student till att bli en självständig liten forskare som kan gå ut i världen och forska vidare på egen hand. Och det kanske är mer värt än den forskning man gör själv egentligen, att man utbildar andra forskare som kan ta vid. Så därför så vill jag avsluta med att visa min forskargrupp idag. Det är mina hjältar som gör saker här på Chalmers. Och det är Sandra, Istvan, Ranjit, Stephanie, Tony och Kumaravel i gruppen nu. Så de är guld värda. Och med det så vill jag säga tack så hemskt mycket till er. Tack. Tack! Tack! Tack Pernilla, det var fantastiskt intressant att höra detta. Vi hade gärna hört mer, men jag tror att några har kanske några frågor som de vill ställa också. Är det någon som har någon fråga ute i publiken? Här framme har vi en. Bra. Ja. Hörde ni den frågan? Jag säger den högt till alla. Hejsan, Claes Fredriksson heter jag. Och frågan gäller, så här, hur lång tid gissar du eller räknar med att det kommer att ta innan ni får fram någonting som kan användas i praktiken? Det finns ju väldigt många saker på gång. Det finns väldigt många läkemedel som har provats mot Alzheimers främst då, som har misslyckats i de här kliniska prövningarna. Så att det är liksom, man tror på det och sen så går det många år och sen plötsligt så blir det ingenting. Kliniska prövningar tar ju väldigt lång tid, men och det är inte jag särskilt insatt i hur lång tid det tar. Men det viktiga är ju först att göra grundvetenskapliga upptäckterna och sen att designa små molekyler eller sätt att stoppa det här. Där har du också flera år. Det kanske har att göra med små molekyler, testa bibliotek som blockerar ett visst protein. Sen gäller det att få det i en form som går in i cellerna och tolereras av kroppen. Men jag skulle säga att det är ungefär 10 år från den första upptäckten till det kan komma ut på marknaden. Jag gissar lite här, men jag tror att det är ungefär ett. Ja, det är i alla fall nog inte kortare. Men däremot så ska vi inte tappa hoppet, för man kan bara äta fisk till exempel. Det kan ju hjälpa, det vet vi inte. Men det finns ju saker som redan är mitt i det där. Så det finns både lovande och olovande studier där ute som visar på att ja, kanske. Och sen är det ju så att de här läkemedelsföretagen är ju ganska hemliga tills de väl visar att det funkar. Så det kan ju kanske dyka upp något. Jag vet inte om det var svar på frågan, men det var lite svar i alla fall. Jag har en fråga framme. Här. Jag heter Gottfries. Jag vill också tacka för en eminent föreläsning. Det var mycket trevligt att höra. Tack. Jag går direkt till frågan. Du sa att vissa proteiner kan störa de här väckningsprocesserna som är din teori här. Ju. Då skulle jag vilja fråga, eller jag skulle först vilja säga att det finns ett annat område där forskningen är mycket intensiv. Både när det gäller neuropsykiatriska sjukdomar och diabetes typ 2, nämligen autoimmuna sjukdomar. Ja. Du har faktiskt inte nämnt någonting om autoimmuna sjukdomar. Nej, och min inte. Fråga är då, tror du att antikroppar, att bakterierna i tarmen producerar antikroppar som kommer upp till hjärnan, och att även antikroppar kan vara någon av de proteiner som du misstänker kan störa de här väckningsprocesserna? Mm. Det skulle det kunna vara. Antikroppar är ju proteiner också. Det är bara en speciell sorts proteiner.
Så ja, i princip så täcker jag in det i det jag säger, men antikroppar är också väldigt stora proteiner, så jag kan tänka mig att de har svårt att ta sig igenom alla barriärer för att komma upp till hjärnan. Det man tänker sig, alltså du egentligen så är det två saker du är inne på, för det här med immunsystemet, det är också påslaget när man får de här demenssjukdomarna, Alzheimers och Parkinson. Så det finns en hel del forskning nu som visar på att när du får de här proteinklumparna och långa fibrerna, då kommer också immunceller och försöker ta hand om dem. Och ibland kan det vara bra, ibland kan det hjälpa till att driva på sjukdomen. Så kanske kan, om man blockerar immunceller, så kan man liksom hålla tillbaka sjukdomen. Det är inte det du menar, men det hänger också ihop och det kan också ha att göra med bakterier i magen. Sen finns det många idéer om att det finns, nu kan inte jag så mycket om anatomin så här, men i magen då, kopplat till magen och tarmarna, så finns det då nervceller som går direkt upp till hjärnan. Så det finns, man behöver inte gå via blodet till hjärnan och blod-hjärnbarriären. Men det finns andra vägar till hjärnan och nervceller, och där finns det också synuklein. Så det man tror är att mycket av den här felväckningen händer utanför hjärnan. Och sen kan de här fibrerna röra sig i kroppen. Och när de hamnar någonstans där cellerna är känsliga, det är då cellerna börjar dö eller det blir komplikationer. Till exempel så var det en alldeles ny studie som kom ut bara för några dagar sedan som sa att det fanns jättemycket synuklein i blindtarmen. Och patienter som opererat bort blindtarmen, de fick inte Parkinsons lika mycket. Det var någon som hade följt människor under jättemånga år. Så det finns oerhört mycket här som vi inte vet. Så jag tror absolut att det kan vara inblandat, fast vi inte vet det än. Har vi någon mer fråga här ute i publiken här? Ja, okay. Ja, hejsan, Henrik Lind heter jag. Jag tänkte bara höra lite grann om... Det var jätteintressant det här med hela föreläsningen faktiskt, och även det här med hur bakterier eventuellt då kan påverka bildningen utav de här väckade proteinerna då. Jag läste en studie om ifrån Dr. Ella McDonald och sen även Dr. Hamilton på Drexel University, och de hade alltså studerat Alzheimer-hjärnor och konstaterat att i det här placket så hittar man då biofilm och borrelia. Är det någonting som ni har tittat på? Och då kunde man ju komma till den, då finns det ju då teorier som säger att ja, placket är faktiskt en form av egentligen då kroppens försvar emot borrelia i hjärnan då, eller andra bakterier kan man ju tänka sig. Ja, precis. Har ni tittat på detta? Vi har inte tittat på detta. Men jag vet om att det du säger, det är ju sant att det kan då vara bakterier i de här placken. Och frågan är ju då om placken är skyddande. Och det jag försökte komma in på är att det är på något sätt den här processen till att du går från enskilda proteiner till att de börjar klumpa ihop sig. Och sen blir det långa fibrer eller plack då som lägger sig någonstans i hjärnan. Och det man tror nu är att någonting här i mitten är det mest farliga. Halvstora klumpar, kanske av 10 sådana här. För de kan bilda små klumpar som kan göra hål på membraner eller påverka olika balanser av elektroner hit eller dit i cellen, så att det kan störa cellen så att den dör. Och sen den här placken kanske är faktiskt någonting, ett sätt för, i alla fall som kroppen eller hjärnan tror att man kan skydda sig då. Fast ibland så blir det för mycket plack, så tar den upp så mycket plats, och då kan det döda andra celler också. Men det är intressant, för då har du, det kan ju också vara så, frågan är om du hade borrelia först och så får du placken sen, till exempel i det här fallet. Eller om du har plack och så kommer... Det är det som är det läskiga med all den här biologin och sjukdomar, att det är så komplicerat. Det är därför det är bra ibland att i alla fall för att förstå någonting, att man tittar på en sak i taget. Men sen måste vi sätta ihop det. Nu ska vi snart avsluta, men kan vi ta 3 frågor till kanske? Jag kan svara lite kortare kanske. Nu har du pratat om att
man kan se redan när det börjar klumpa ihop sig och sen så blir det farligare och farligare ju mer man, det har klumpat ihop sig. Men kan man mäta det här på något sätt? Vi kan ju ta och se väldigt mycket genom blodprover idag. Skulle man kunna se sånt här genom ett blodprov och se att det är på gång? Ja, precis. Och det är precis det som folk försöker göra nu. Att komma på sätt, de kan kalla det biomarkörer, eller sätt att hitta de här sjukdomarna genom ett blodprov tidigt. Det finns prover där man kan ta ryggmärgsprover och kanske hitta saker i ryggmärgen. Men det är inte så trevligt att göra bara för skojs skull. Problemet är också att om man hittar sådana biomarkörer och säger att ja, om 10 år så får du säkert Alzheimers. Är det bra att veta eller inte? Om vi inte har något läkemedel för det. Så det första är att vi kan inte detektera tidigt idag. Men det finns många som försöker hitta just det här som säger att om 10 år får du det här. Det är ganska långa studier då, för du måste i princip följa patienter länge innan man kan dra slutsatser. Och sen nästa grej är då att om vi kan veta om de här sakerna, det finns ju alltid plus och minus eller falska positiva och falska negativa med alla sådana här typer av tester. Så frågan är, finns det medicin så att det är värt det liksom att få veta en sån sak? Men det viktiga är att hitta de här markörerna. Vet vi om det 10 år i förväg, då kan vi till exempel börja äta fisk eller något annat som är förebyggande. Nu skojar jag om fisk här, för jag vet inte om det är förebyggande. Men något läkemedel som förebygger. För jag tror att när man väl har blivit sjuk och hjärnceller har börjat dö, då är det för sent. Då kan du hämma det till viss del. Men man kan inte få hjärnceller att komma tillbaka. Så att mycket av det som du säger och det vi vet om hur giftigt det är och olika klumpar, det är alltså experiment i labb, i provrör. Det är den här typen av experiment. Så på människor vet vi inte. Har vi ett par frågor till? Då gör vi så att vi ska snart avsluta. Jag tänkte att jag ställer en fråga också då. Ja, gör det. Vad tror du är det mest lovande för att få bukt på Parkinson och Alzheimers och de här felväcknings av de olika? Du har ju gett mycket olika uppslag här. Det kan vara mediciner, det kan vara att göra någonting åt bakterierna i magen. Ja. Och det finns, ja, vad tror du är mest lovande på som vi först kan komma fram med något genombrott? Ja, det där är en jättesvår fråga, men en bra fråga. Jag tror att det här med bakterier i magen, alltså det känns som att det är någonting man ganska nyligen har insett hur viktiga bakterierna är i magen. Sen är det svårt att studera, men det är många som gör det. Så jag tror där kommer det komma. Det kommer att komma mer mat med vissa bakterier som kan förebygga olika sjukdomar. Men jag tror för Alzheimers och Parkinsons kortsiktigt så kommer det vara något specifikt läkemedel som går in och blockerar någonting. Kanske blockerar någon form av oligomer som är farlig. Och det tror jag vi kommer se sådana läkemedel, kanske inom 5 år, att det kommer ut som i alla fall hjälper ett tag. Men jag tror att här behövs all forskning vi kan göra på alla olika nivåer, alla olika kombinationer, för att vi vet inte var svaret finns. Tack. Vi har ju, den här dagen är ju för att vi firar att Chalmers födelse en gång i tiden. Och vi ska snart fira det här ute med lite bakelse och lite bubbel. Mm. Och så har vi haft den här föreläsningen. Och då ska studenterna och alumnerna tacka för detta gemensamt genom att komma upp på scen. Och tacka. Ja. Tack så jättemycket för en jättespännande föreläsning. Och tack också för att du som forskare bidrar till den här unika miljön som vi har på Chalmers som du pratar om. Och jag har lite bakgrund inom biotekniken. Jag tycker det är spännande att höra om just proteinväckningen. För det minns jag att det tyckte jag var ett litet mysterium i min grundläggande cellkurs. Hur det här går till. Det var jättekul att höra och hur ni forskar också, att få se det och hur ni har kommit fram till den här kunskapen. Och sen även så är det ju spännande att se vad ni kommer fram till och att till exempel demenssjukdomar då kanske är lite livsstilsberoende eller att magfloran och så spelar in. Så tack så jättemycket för det. Tack. Ja, jag hörde ju någonting här i början. Det är ju så att det är 20% utav kroppen består av proteiner. Precis. Jag tror jag har fler.
Tyvärr har de satt sig på fel ställe. Så jag kanske är ett bra objekt att du vet vart de finns. Så du vill ha lite för forskning. Men jag vill också tacka. Fantastiskt trevlig presentation. Och det tror jag att alla här tycker. Så tack. Och här får du blommor. Men nu är det ju så att när jag kom här så sa, har du blommor? Du vet att de brukar inte överleva så länge. Så jag gillar choklad, så gick ni och köpte chokladkaka också. Varsågod och tack. Tack.